Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och O'Learys, Karlstad Eventcenter, premiär den 15 september. Ja, Johan Engberg, IF Göta här, stadsloppet, en klassiker. Ja, jättekul. 39:e gången nu, så nästa år blir det fyra rejält och vi laddar för kalas då. Men först tar vi målårets deltagare och det verkar ha gått bra. De är nöjda löparna som varit ute, så det är kul. Göta då, 2018, vad tänker du? Ja, men det går bra. Vi har börjat med att kvala två stycken lag till lag-SM-final, så vi åker till Helsingborg 6 juli och ska göra så bra vi kan där. Henrik Larsson är igång och vi har några andra aktiva igång, så att så sett känns det bra. Vi hade ett jättefint vårhus också och vi bockar av arrangemang för arrangemang nu, och näst på tur är ju Karlstad Grand Prix nu. Men först här då, så har du gjort en liten generalrepetition för dig själv här då, när du var med i Stockholm med på Diamond League. Ja, fantastiskt kul att få en del av det arrangemanget och få göra en insats där. Det känns som att vi hade stolpe in på det arrangemanget. Bra väder och fantastiska resultat av de aktiva. Så det var verkligen kul att få vara med. Och det var inte bara jag, det var fem jutister till på plats som bidrog i Diamond League-sammanhang. Och det känns jättekul. Och när du snurrar runt där då, så har du träffat på en massa atleter här nu då. Så du ska bygga ett fält här nu då för Grand Prix då, 26 juli. Ja, 25 juli. 25. Onsdag kväll kör vi i år. Men absolut, jag har ju träffat dem nu och kunnat prata lite med dem. Lär känna dem mer och mer. Och jättekul att Armand Duplantis kommer. Det kommer bli en riktig höjdare. Han kommer hoppa högt på Tingvalla. Barnekoll på 5,75. Han är världens bästa just nu, så det blir stort. Det kan vara 6 meter inom något år. Det kan bli egentligen när som helst om man har den riktiga dagen. Ja, hans juniorvärldsrekord nu är 5,93, så det är klart att han kommer satsa högt på Tingvalla den 25 juli. Det kommer bli kul. Hur ligger det till då den 25 juli, tycker du, i kalendern? Ja, men vi har tur igen. Superbra. Vi ligger som sista tävling innan EM i Berlin. Karin Torneklint, förbundskapten, kommer att ta ut det slutgiltiga EM-truppen på kvällen i Karlstad på Tingvalla. Så att det finns alla möjligheter för de här sista som vill kvala också. Och för de som redan är kvalade så kommer de vilja kolla formen. Vi har ju Michel Tornéus, Daniel Ståhl, Simon Pettersson, Sofie Skog och vi har några andra artister, bland annat Henrik Larsson, som kommer att få chansen i riktigt bra motstånd. Så att det kommer bli en kanonkväll då. Det kommer bli. För oss värmlänningar, Sofie Skog sa du och Henrik Larsson, så är du någon mer som du kan... Ja, men absolut. Det finns många. Oskar Westlund kommer nog kasta slägga. Kajsa Kalén i längdhopp. Vi har... förhoppningsvis Maja Rogemyr på häck och en hel del bra, så att nej, men det är dags att komma till Tingvalla nu. Jag tror att det kommer bli mycket folk. Vi märkte det när vi släppte Duplantis häromdagen att det var drag i biljettförsäljningen direkt. Så att. Jag tänker på Henrik Larsson, den är ny sprinter här som har kommit fram, är oerhört intressant, och det brukar ju ta en tid egentligen innan man når de här riktiga tiderna, men han är ju där nu. Ja, men han är ju det, och jättekul förra helgen han fick göra Diamond League-debut och känna på den atmosfären också. Han gjorde det riktigt bra. Det var bara en tiondel från svenska juniorrekordet till exempel. Han har sprungit 10,28 på 100 meter i år redan och slagit det svenska juniorrekordet där. Så att Henrik är i stor form och kommer ju åka till Tammerfors på junior-VM bara några veckor innan Karlstad Grand Prix. Sen komma till Karlstad, repa inför EM i Berlin. Så det blir en spännande sommar för Henrik. Sofie Skog också hemma sig. Ja, men såklart. Och i höjdkurvan... På den nivån? Ja, jag menar det. Och i höjdkurvan kommer det alltid bli bra. Och Sofie är nere i Tyskland och hoppar idag, tror jag. Det ska bli spännande att se uppåtgående form med 1,90 på Bauhaus-skalan. Så att, det känns spännande. Väldigt väder idag. Jag hoppas vi hade 25 juli också. Precis. Ja, men tur idag. Och 2500 löpare nästan som har haft en fantastisk dag där ute. Och barnen på förmiddagen. Det är en kul dag det här, Karlstad stadslopp. Grattis. Tack så mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och O'Learys, Karlstad Eventcenter, premiär den 15 september.